bollen Melander. Här kommer Elfsborg istället. Här är kolossalt spännande på slutet. Hauger får fram den här. Här är Rodén. Och här är Claesson. Och här kommer chansen möjligen för Elfsborg. Kommer det en... Är det straff? Är det straffspark? Har domaren blåst för straffspark eller är det möjligtvis frispark? Nej, det är straff. Det är straff. I matchens absolut döende sekunder så blåser domaren straff. Gävle har tappat två mål. 2-0 till 2-2. Och nu kommer det straff för Elfsborg. När klockan står på 95. Här ska vi se när Robin Nilsson fäller Viktor Claesson. Gör han det? Ja, det är ett tufft beslut att ta. Det är ett tufft beslut att ta, men det är taget. Elfsborg har fått två straffar den här säsongen. De har missat båda. De har missat båda. Och nu en helt ny straffskytt när Marcus Rodén. När Marcus Rodén har lagt bollen på 11-meterspunkten. Han ställs mot Emil Hedvall som räddat en straff av fem som han ställts emot i allsvenska sammanhang. Domaren kontrollerar linjen, ger signal när Marcus Rodén mot Emil Hedvall. Här kommer straffen. Elfsborg upp i serietopp. De går upp på 38 poäng. Det är IFK Norrköping, det är IFK Göteborg och det är Elfsborg som efter 19 omgångar i Allsvenskan står på 38 poäng. Och det är tack vare en straffspark, en oerhört sen straffspark som Viktor Claesson fixade för Marcus Rodén att slå in i den 96:e matchminuten, tror jag det blev. Och jag vet inte varför Rodén inte har slagit de där straffarna tidigare. Simon Lundevall har slagit och Sebastian Holmén har slagit, va? Och båda har missat. Men nu är det Marcus Rodén och det var det sista som hände i den här matchen. Och besvikelsen är ju total.